skörda spetskålen. Och den som filmar är Frida Li. Och den som skördar är Bella. Wow! Oj, vilken stor! Film. Vad hittade du? Vad skulle du göra, Tyra Li? Jag skulle ta en sån här. Ja. Då fick jag dra upp den. Och så fick du en lök. Ja. Wow.